Jag har tagit en massa andra paket också från rika människor och gett dem åt fattiga människor. Va? Jag har närt en kommunist vid min barm! Tycker Jonsson hörde till dem som tror att alla som frivilligt ger bort någonting är kommunister. Men far, du sa ju själv att du inte vill ha fastersporslinstallrik. Sa och sa! Det var ju min tallrik! En kommunist!